Ja. Jo, jag håller med. Det är därför vi måste göra det här. Men vi ses imorgon då, klockan 5 på Centralen i Stockholm. Ja, exakt. Men ja. Jo, men tillsammans måste vi göra det här. Det är vår skyldighet. Och det ska nog gå vägen, tror jag. Bra. Ja, men då ses vi imorgon. Hej. Vad är det du planerar för något? Jag ska åka upp till riksdagen och plädera för att vi ska införa dödsstraff för alla som tar fel mängd O'boy-pulver i mjölken. Oj du, det var en extrem åsikt. Ska du få igenom något sånt så måste du nog vara väl förberedd. Jo, men jag tror nog att jag har tillräckligt med kött på benen. Vad är det som har hänt? Jo, det är ytterligare dödsfall här. Det är 200 personer som har omkommit på grund av att någon har blandat fel mängd O'boy-pulver i mjölk. Aha! Nu fick jag vatten på min korn.